Idag har vi installerat frisurf på fritids. Varför vi gör det här? Jo, i 12-årsåldern tappar många barn intresset för teknik. Och det måste vi försöka motverka. Alltså, det kändes något i magen. Att fjärilar gick runt. Det är viktigt att alla barn får förutsättningar att få ett tekniskt självförtroende. Och upptäcka hur kul det kan vara med teknik. För det är trots allt med teknik vi förändrar och gör världen bättre. Vi kan se om vi kan lösa det här nu. Om vi kan bygga en. Jag försökte gå in på min favoritblogg, men det gick inte. Ja, alltså hemligheten med vår surf är att den bara fungerar för teknikrelaterat innehåll. Är det någon som kan hjälpa oss att läsa den här instruktionen? Vi behöver den. Vi skulle bygga en elitär, men i början var det lite svårt. Men när vi hittade upp hur vi skulle göra blev det mycket lättare. Nu vet du hur man gör. Vill du att ditt fritids också ska bli ett teknikfritids? Läs mer på hackedworld.se.